sad man don't. Hej, hej! Jag bara lägger tryck på honom så kommer han lite ut. Jag frågar Hockey, vi såg här borta vid... Vad kostar pizza? Ja, bara en 10! 2 för 70! Nej! Vad fan, titta på den där 10! Hockey, vad räknar du om, Kaj? Nej, de var typ 20 år äldre! Nej, vi ska inte ha 20 år äldre! I så fall är en jävligt billig och en dyr! Nej, de var unga! En var ung och en var jättedyr! Tänk inte så jävla klart. Du är fångad. Ja, det står ben fast för dig. Jag satt två. Ja, det är lilla väl inga att skryta här. De tog det. Fy fan, vad länge det tummet.